Det är en straff, det känns bra. Och en poäng, det känns bra. Det känns bra, men jag tycker väl att det är matchen vi borde ta 3 poäng i. Jag tycker vi gör vår bästa halvlek i första och dominerar den fullständigt och skapar många bra lägen. Så att det är lite så här tudelat. Sen som det blir på slutet så är det klart det är okej med en poäng. Liksom. Men vad är det som gör att vi inte kanske skapar fler chanser i första halvlek? Alltså vi äger spelet, men skapar inte kanske jättemycket chanser. Nej, jag vet inte. De är bra på att försvara sig också. De har släppt in 2 mål och så. Så att, men vi dominerar och vi borde hitta lite fler lägen lite efter det här spelövertaget vi har. Men sen var det drog på att kika lite på. Men straffen då? Du är väldigt bra att inte släppa håll och allting. Vad känns det innan straffen? Det var ganska turbulent där med gult kort för dig och rött kort för... Ja, nej, jag vet inte vad han höll på mig. Men det var rörigt så att det blev väl jobbigt för skytten att få vänta lite extra. Så. Sen så... Det gick ju bra sist, att jag provade igen. Hade du bestämt vilket hörn eller var det? Nej, jag försökte stå kvar så länge som möjligt och sen titta lite på honom. Men vad säger du? Alltså, vad sa Kalli till exempel för att få det? Ingen aning. Jag vet inte vad som hände där. Du kollar på retrovisen och sagt, ser det ut som att det är en klockren brytning. Liksom. Ja, jag fattar. Det såg du från ditt håll också? Ja, jag fattar inget. Nej, men vad skönt att de tog i alla fall en poäng och var glad för det lilla idag. Precis. Men nu känns det med publiken då? Jättekul att de är tillbaka såklart. Det blir en annan sport när det är lite tryck på läktaren, så att, det är jättekul. En match kvar nu när uppehållet då? Vad ska man göra för att slå Sundsvall? Ja, jag vet inte. Vi får väl hemma och kika på hur de spelar. Jag har inte sett dem någonting. Så att, men vi får fortsätta som vi gjorde i första halvveckan tycker jag, så har vi bra chanser. Bra, tack så mycket. Tack.